mer än bara namn och nummer till ett företag så kan du höra av dig. Hit alltså. Chrysler 300C, en bil med attityd till ett blygsamt pris. Från 302 200 eller 7,5 basbelopp. Just nu får du vinterdäck eller bilen i kombiutförande på köpet, värde 20 000. I'm Kylie Minogue, and you can hear my new single Two Hearts first at 3. Nu kommer höstens hetaste designmobil. Du får den utan extra kostnad och med 3 abonnemang kan du ringa, smsa och använda upp hela abonnemangsavgiften. Köp på 3.se, i närmaste butik eller på 020 33 33 33. Timberland presenterar Shock Value. Albumet innehåller Apologize, The Way I Are och Give It To Me. Shock Value med Timberland. Prova Estrella Pop Delight. Läckert spröda, poppade snacks med bara 9% fett. En oemotståndlig nyhet från Estrella Delight. The Amazon jungle, hunting ground of a most unpleasant character. The boa constrictor. Patiently it stalks its prey. And when it strikes, there's no escape. Except for a final cry for help. Kan vi byta? Kanal Digital gör din TV bättre. Köp familjepaketet för 189 kronor i månaden så får du HD-paketet med 5 gånger bättre bild på köpet. Första däcket på månen. Nu lanserar Goodyear sitt bästa vinterdäck någonsin. Goodyear Ultra Grip Extreme. Det första däcket med Twin Grip och Active Stud Technology. För utmärkt grepp och inbromsningsförmåga även i de svåraste vinterväglagen. Goodyear. Det är inte många som vet, men här i en av Europas mest moderna bilfabriker bygger Skoda sina bilar. I den kliniskt rena miljön säkerställs kvaliteten i flera led. Här inspekteras till exempel motorerna optiskt. Varje moment utförs med mikrometerprecision. Bilarna kontrolleras här en sista gång innan de prissätts och sedan är klara för leverans. Och nu lanserar vi dessutom Skoda Octavia som miljöbil. Man föds till potatisjägare. Instinkterna, medfödda från far till son, finslipas under åratal för det slutgiltiga testet. Han är nu en av OLVs potatisjägare och vet att de godaste chipsen kräver de bästa potatisarna. OLV Svenska Naturchips, nu med 100% solrosolja. Naturligt sundare, lika krispiga och goda som alltid. TV i mobilen. Prova fritt i 3 månader hos Telenor. Vill du
du skydda och bevara färgen på ditt hår. Använd Color Vive inpackning från L'Oréal Paris. Vårda ditt hår en minut en gång i veckan. Exigez le meilleur. Vous le valez bien. Nu är Sivas stora julmagasin ute. Här hittar du alla hårda klappar du behöver. Siva, vi hjälper tomten lite mer. Jag heter Bert Karlsson och bor i Skara. Här har vi Bertans kåk. Jag känner mig lite nervös. Jag med. Jag har ju fan att ni inte kommer i tid här. Men du var ju ingen designer som var inne här igår inte. Jag kommer att stämma er. Är det jävla om ni gör fel? Johnny och Mattias får ett svårt jobb. Nej du! Du är en otäck snokare. Ja, men det kan inte göra någonting åt. Det här är så tvärtom redan från början. Kommer Bert att bli nöjd? Få svaret i room service ikväll klockan 8. Vad händer nu då? Ja, nu är det reklam igen.